Vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. De är iväg utifrån 6, The World Is Mine, 7, Current Leader, dessa två kör om täten, 7, Current Leader, 6, The World Is Mine. Det är 7, Current Leader som tar hand om täten. Följt av nummer 6, The World Is Mine. Där bakom hittar vi 2, Nycora, 5, Coffee, 4, Insignia, 3, Mitzi Gold. Som följs av 10, Sahara Peyote. Där bakom 9, Super Santos, 8, Dark Roadster, som har bakom sig 11, Reverend Wine. 7, Current Leader, upp till 500 meters passering, halvvarvet på en 15,5. Lugnt inledningstempo trots allt för klassen, där vi har nummer 7, Current Leader i täten. Slutrundan återstår nu. I rygg på ledaren 6, The World Is Mine. Då drar de på där framme. Nummer 7, Current Leader. Det blir en lucka till klungan bakom. Den som hakar på som andra är 6, The World Is Mine. Vi har lucka ner till nummer 2, Nycora. Ute på den bortre långsidan. 7, Current Leader. Drar på där framme, varvar. Och har skärpt tempot ordentligt och gjort det till underkant 13. Vi har nummer 8, Dark Roaster, som är på gång ifrån kön. Men har mycket, mycket långt fram till nummer 7, Current Leader. Som leder med nummer 6, The World Is Mine, i ryggen när vi ska in i den sista svängen. Vi har nummer 2, Nycora. Där bakom nummer 5, Coffee, 8, Dark Roadster. Men alltjämt mycket långt fram till 7, Current Leader. Som har 6, The World Is Mine, i ryggen som nu testar. Här kommer också nummer 2, Nycora. Med 7, Current Leader, 6, The World Is Mine. Upp på utsidan och har kopplat greppet och sticker ifrån sina konkurrenter. Och är på väg mot en mycket enkel seger. 6, The World Is Mine. Resultat lopp 7, V64-2. Här segrade nummer 6, The World Is Mine. Och Rickard N. Skoglund, 2, nummer 2. Nycora och 3, nummer 1, Juvel Rib. Ordningsföljden 6, 2 och 1. The World Is Mine är uppför och ägs av Terno Lindgren. Fredrik Wallin, tränare Rickard N. Skoglund, körde till segern. Segertiden 12:09. Hederspris till segern hästsäkare. Vi gör väl så att vi går ut och möter Rickard, delar ut priser, tar fotografier i och med att vi är på gång med nya V64-lopp där uppe på Bodentravet också.
Rickard som vinner igen alltså. Vi har ett gäng dubbelsegrare hos oss här idag. Rickard, får jag låna dig en kortis även om ägarna såklart ska få sitt. Jag frågade ägarna om jag skulle få göra en intervju, men de låg lågt. Prata med dig istället. Grattis Rickard. Tack, tack. Bra prestation det här. Ja, väldigt bra. Jag tycker han kändes stark hela vägen och sen fick ett bra lopp också, men han hade mycket kraft kvar när vi passerade linjen. Vilken var gött känsla att sitta där du satt och det löste sig på det där viset också. Ja, det blev ju så. Vi hade väl tanken att jag ville hålla ledningen där, men jag fick en bra start, men jag var lite grann att femman vände lite för långt ut så att jag kunde inte ladda exakt i det läget som jag hade velat, vilket gjorde att hon fick lite bättre fart än mig även om vi var samtidigt på linjen liksom. Men kunde inte hålla ut Emilia, men när det blev så här så var det ju kanske ännu bättre än vad jag hade vågat hoppas på. Jag tänkte också att det var Current Leader som var så där snabb i accelerationsmomentet därefter, 7500 meter någonting. Ja, det var han var liksom, han var helt enkelt snabbare från start då, men fick ju rygg på den istället och hade bättre styrka till slut. Så de gjorde nog bra lopp bägge två, men vi hade tur att vi fick en bra rygg då. Snyggt kört och grattis. Tack. Segrefilering får vi av The World is Mine och Rickard N. Skoglund. Vinnaroddset på The World is Mine 4,75, platserna The World is Mine 1,93, Nykora 2,59, Juvelrib 12,66. Vinnaroddset 4,75, platserna 1,93, 2,59, 12,66. Segertiden 12,09, tvillingen den ger 31,79 och kom för